Jag står här med Jussi Lindberg, Vice President på Adyen. För de som inte vet, vad är Adyen? Adyen är en global betalningsplattform. Så vi hanterar betalningar från handlarens sida in till kortnätverken och direkt en koppling tillbaka in till handlarens sida. Så vi sköter både inlösen, betalväxel, processing och riskhantering. Mm. Du var precis och talade på innovationsscenen och ni är Platina Partners här på D-Congress 2015. Vad handlade din presentation om för de som har missat den? Presentationens titel var internationell e-handel. Har du vad som krävs? Jag skulle vilja fylla i det. Har du vad som krävs för att göra ett fritt val? Idag är det så att många är inlåsta i diverse system. Och de kan inte göra ett fritt val, framförallt inte när de vill ta sig utanför Sveriges gränser. Alternativt när de också vill se mer information kring en betalning som kan ha gått fel. Och om vi tittar, vad är det egentligen som krävs för en svensk e-handlare exempelvis eller en handlare generellt för att kunna ta sig internationellt? Vad är de viktigaste punkterna man bör tänka på? Bland de viktigare punkterna är ett att ha en partner som har 100% upptid. Del två är att den partnern har en global täckning så att du inte ska spilla tid på att springa runt och leta fler kontrakt och skriva mer kontrakt och mer pappersjobb och dessutom utveckla fler betalmetoder via olika API-er, utan allt ska stödjas via en och samma plattform enkelt, snabbt. Och dessutom ska du ha lokala kopplingar, det vill säga att du inte går via tredjepartssystem. Det händer väldigt mycket inom betalbranschen de senaste åren och det fortsätter hända kontinuerligt. Hur ser du på framtiden? Om vi tittar 3 år från nu, vad kommer att hända? Det som kommer hända är att bankerna som traditionellt har hanterat inlösen kommer att ha en försvinnande liten och mindre del av den biten. Utan det kommer att hanteras av innovativa företag som vill samla allting åt handlare och snabbare kunna analysera data från kortnätverken. Där ser vi en stark utveckling. Detta är något som inte berör konsument särskilt mycket, men däremot berör det handlare, för de kan mer optimera sin lösning samt få ner kostnader framöver. Jussi Lindberg, tack snälla för din tid. Tack själv, Simon.